Inom digital transformation händer det otroligt mycket just nu. De flesta stora industriföretag börjar förstå vilket värde som digitalisering kan innebära. Och då går man egentligen från bara uppkopplade produkter, sensorer som genererar massa isolerad data, till att faktiskt skapa värden av den datan. Och den mognaden har hänt kanske senaste året. Så digitalisering och transformation börjar bli en av de viktigaste strategierna för industrin och myndigheten. För att ta nästa steg när det gäller digital transformation så gäller det att för att skapa de här nya värdena som den här datan kan ge, så det gäller att dela data med varandra. Och det innebär att man måste börja samarbeta. Man måste samarbeta mellan företag och mellan branscher.